Ja, de andra är bara sheeples. Du sprang i saloonen, vi sa, ge oss en förklaring. Och du bara, nej. Och sen lämnade ni in kläderna och stack. Jag sa faktiskt att det var kul. Ja, men det är väl ingen bra förklaring till att spränga din egna fastighet där vi är med. Jag står bara här på långt avstånd och bara kollar på. Är det någonting jag har missat eller vad? Jag tror det är lite gängkrig där. Det... Jag tror Reyes sprängde upp salonen. Och sen så kickar de ut honom ur vita sockorna. Och nu skapade han svarta sockorna. De svarta sockorna känns lite skumma. Jag kastar ägg på dem vita sockorna. Jag menar riktigt... Jag litar typ inte på någon riktigt just nu. Det känns som att det inte länge man kan lita på folk i nästan. Nej. Kia har ju inte gjort någonting direkt mer än att hon står och pratar om vita sockorna. Kanske är lite secret vita sockor. Jag tror jag ska försöka vara neutral med båda delarna här. Yeah. Så man inte råkar reda ut själv liksom. Exakt. Det är enklare att ha en flyktplan om man står neutral. Ja. Vad var det mer nyhetsbladet sa att man skulle prata om? Eller inte prata, eller fotbollsmatchen i lördags. Såg du att Nyponligan vann med ett mål mot blåbärssockorna? Jag måste nog missa det. Men det lät nice. Väldigt intens match. Det kan jag tänka mig. Solen, den är het. Ja, precis. Varmt. Skulle inte regna på ett par år nu. Ja. Alltså, det här var ju värre än att prata vanligt. Jag vet inte, vad ska man göra egentligen? Man kanske ska prova att gambla på kasinot. Jag har inte gjort det innan. Jag vill inte väl riktigt prova, men... Åh nej, vad så? Ja, men... Nice! Nej. Jag tror jag måste hämta håret snart. Alltså. Jaha. Ja. Oj. Det är säkert inget bara. Nej, vi ignorerade minst då. Det var bara en sprängning. Det... Ja. Att två mynt kvar som jag tänker lägga på det här. Vinner jag inte på dem så... Kan du stanna eller? Okej, okay, jag kommer vinna. Jag menar nästa omgång. Nu kommer du vinna. Nej, jag menar nästa... Okej, okay, du har inga pengar kvar. Nej, alltså. Jag testar en gång bara. Tänk, alltså vinner du nu där i kyrk? Läskigt. Ska vi se vad det var som sprängdes då? Hej! Hallå. Hey. Har något sprängt? Det lät som att det sprängdes någonstans. Nej, inget har sprängt allt. Ni kan gå till stan. Okej. Okay. Det är bara gå till stan. Nej, men... Det är bara att gå till stan. Allt är som normalt. Jag ska bara ta en genväg här alltså. Vad tomt det känns här nu. Ja, belägg mig, följ med. Vad har hänt? Vi gör en citizen arrest här. Jag har gjort något riktigt kriminellt. Det är snipers. Yes. Är det snipers? Snipers är det gamla. Varför är det fullt med snipe och så? Men vad har Ris gjort? Ja, det vill jag också veta. Men det var så olagligt.
Har inte han varit borta hela tiden? Jag har jagat den här kycklingen, den är där borta. Åh, kul det ser. Oh, no. Jag är knäpptis för jag vill ge att inte någon skulle se när jag var dödskoncentrerad på jagen. Det är liksom, så här ser det ut liksom. Oj, oj, oj. Åh, gud. Det är faktiskt ganska svårt att slå. Ja, oh, det kunde väl gått bättre eller något. Så vad har jag gjort som jag inte har gjort? Så staten blev nyss rånad. Nyss. Okej. Okay. Kan inte jag reda på det här? När nyss? Nyligen nyss. För jag har varit borta med Lind hela tiden och brukt potions. Undervisst. Ja, då stack du väl till Lind så fort du hade rånat. Jag skulle lämna in skattepengarna. Och så ser jag att du hade råkat lämna kvar din biff som du säljer i din butik. Vilken biff? Biffen du säljer. Jag har inte sålt någon biff. Oh, alltså enda biffen jag har sålt är sålt i Ragge. Ja, man kunde se ett litet rifon på biffen. Så du kan ju inte ljuga nu. Va? Vad då, var det namngädd? Det fanns lite ris på det. Men då lämnar du ris på dina biffar, ris. Hur fan äckligt. De hör inte oss, Marve. Ja, de hör inte oss. Okay. Vem är det som pratar? Ah. Nej, men jag vet inte vad jag ska säga. För jag har ingenting att... Och, för att efter vi hade våran väldigt awesome exit från Linds tak så gick vi direkt och bryggde potions. Så, vi behövde lite mer. När jag skulle gå och fixa sätta in skattepengar så såg jag att det var sprängt till ingången till där vi sätter in skattepengar. Och då började helt plötsligt Baranka och Kaftan komma och bara, ska vi kolla vad det var som sprängdes nu? Och då hade jag ju redan sett att det hade sprängts upp något, så det hade ju hänt väldigt nyligen sprängningen. Jaha. Och återigen ris av mig. Jag är alltså anklagad för det här brottet. Var du med brottet? Nej, jag var med och bryggde. Och det känns lite som att du hjälpte honom. Det låter som att vitsockorna och Kia försöker hitta dit ris. Ja. Mm. Jag vet inte vad hände egentligen med den? Uppsprängt. Jag vet inte. Vi kanske skulle ha kollat det direkt istället för gamlat. fint väder då. Solen steker på ganska... Så du matchen också? Eller jag såg inte den. Nej, men jag såg matchen. Ja, just det. Ja. Så Hult vet att vi misstänker att de försöker sätta dit ris. Ja. Vilket inte är ett issue egentligen. Nej. Men vi kanske borde gå och lyssna klart. Ja, kanske. Ja. Mm. Det är väldigt tomt här. Ja. Gick de till... Nej, va? Var är de någonstans? Va? De är inte här. Hallå? Det här börjar kännas som en mardröm när... Man blir ensam kvar på jorden, typ. Det känns som att de har försvunnit helt. Hallå? Va? Seriöst? Hallå? Är ni här nu? Vad?
Ja, men då var väl det trubblet borta då. Ja, det är sant. Ja. Hur de har hoppat ner i... Ingen aning. Sanden var där bakom. Wait, är de... Ja, de ligger så där. Så det är du som... Men det, frågan är fortfarande, de beslagtog fler än en och det finns bara en här. Så någon har stulit biffarna i så fall. Så, vad fan hände det här? Ja, det är det jag menar. Men, okej, så vad egentligen stulet så här? Det var biffar och peggar. Alltså allting jag tror är hemligt. Oj, förlåt. Men vad? Nej, nej, alltså, så. De har jag har inte sett att det går ifrån en byggningsställe. Så nej, det är svårt att tro att det var ris. Nej, så jag vet inte varför jag blir ifrågad. Jag förstår ifall det är mina biffar, så är det förståeligt. Ska vi kolla om jag har 5 biffar? Vad fan sa han? Ingen gick efter oss. 6 stycken. Så vänta, alla går helt lugnt ut och... Det här var ju... Det här var ju ett gömställe för polisen innan alla helt plötsligt vet om det här nu. Jag visste inte om det. Jag lärde mig detta också för ganska nyligen. Nu är frågan, varför står alla där inne? Vart gick alla nu? Ja, det är sant. Hallå? Salonen? Kanske, vi testar. Jag känner att det är svårt att hänga med alla. Direkt inte med 6 stycken. Ja, ja, men jag fick inte dem. Men Nanna! Nu har han tillbaka. Nanna, var det inte ris som tog våra biffar sen? Oj, ursäkta mig. Lind. Nej, jag vet inte, den här skitskumt för att, ja. Såg ni någon springa förbi medan ni var i kasinut? Nej, det enda vi märkte sen när vi gick ut var att du inte ville att du skulle kolla på sprängningen. Mm, för jag ville inte att någon skulle veta vad vi la pengarna. Och jag visste inte att det hade blivit stulet. Alltså pengarna var där? Nej, pengarna är inte där. Men inte vilka pengar? Nej, men alltså pengarna var där. Ja, pengarna skulle vara där, men det är stulet nu. Vänta, vilka pengar? Det var väldigt sus att du bara, nej, nej, pengar. Inte titta här, jag har inte sprängt någonting. Nej, sen så... Jag förstår inte varför det är bit som det är då ris på. Det finns ris på. Det känns ju som att jag vet inte kunna försöka sätta dit ris, men... Det var det jag och Kräftan gick iväg och snackade om. Men då kom Hult och spionerade på oss. Men vita sockorna har ju bara åkt runt i en båt. Ja, jag vet inte. Jag såg någon komma tillbaka med en båt och grejer. Så. Jag är bara så förvirrad. Först så sprängs det och sen så är det förhör. Och sen så är alla människor borta förutom jag och Baranka. Och sen så... Jag vet inte. Gick runt i staden och letade efter er medan ni var i gömstället. Jag ska prata med några personer. Ja, gör det. Jag är ens förvirrad. Var det sprängningen vi pratade om nu? Eller var det pengar? Eller var... Nu ska hon prata med folk om de stulna pengarna som blev när sprängningen var. För det sprängdes ju upp så de kunde ta pengarna. Ah, okej. Okay. Okej. Hon inte ville att vi skulle se för att det var där pengarna gömdes förut. Aha, okej, nu det var liksom en brottsplats. Nu ska vi kidnappa Kia och säga till henne vad. Här är jag fått. Hör du, bästa kompis, det där låter inte så bra. Ja, det kan vi. Lyssna inte. Vad som har hänt, pappa? Får inte jag vara med? Nej. Du kan vara med oss. Var det där borta var ni? Ja. Ja, lek med dem så länge. Hej. Vad håller ni på med då? Vi diskuterar brottet. Vi hörde sprängningen. Ja, ni hörde sprängningen? Mm. Såg ni vem det var? Nej, för vi var i kasinot och vi ville gamla klart.
Okay. Tjena! Hallå. Hej. Vad var min hand bort då? Vem tror ni gjorde det då? Åtta. Ingen aning. Ragge, var det du som gjorde det? Gjorde vadå? Ja, precis. Ni hör ju. Vem säger så på en sån fråga, va? Men han är ju skinande ren guldficka. Ja, det har han faktiskt. Det är sant. Titta där. Ingen som vill köpa biff? Nej. Det, jag håller mig inte bröd ett tag nu, känner jag. Ja, okej. Tänk bara ifall du vill så finns det att köpa här. Jag vet inte om man vill köpa sån biff som hamnar som bevismaterial, alltså. Va? Ja, bevismaterialsbiff? Ja, det är det. Jag tar en, två, tre, fyra. Jag tar ett helt gäng. Där får du mer tillagad biff. Aj, är alla samlade? Är vi alla här? Det tror jag. Ja, jag är bara här bak, men jag är här. Jag är här. Ja, men då så. Hej. Jag har skräckscen. Men jag har något viktigt att berätta. Personen som har stulit skattepengarna har ännu inte sagt att det är den personen och sånt. Jag kommer börja komma med kollektiv bestraffning. Va? Nej. Va? Så om den skyldiga inte kom fram nu kommer jag höja skatten. Åh nej. Tills vi har fått ihop alla pengarna igen. För annars kommer inte stan funka. Men vad om man inte har råd med skatten? Slut blir man utskickad i stan då? Ja. Då blir det skyldig stan de pengarna. Åh nej. Mm. Så jag kommer höja skatten till 10 guldmynt. Om den skyldiga jag inte kliver fram nu. Eller jag förstår skyldiga. Varför hon vill ha den dramatiska musiken nu. Ja, jag vet. Jag behöver inte bry mig om det här, för jag är sheriff, tekniskt sett. Nej, inte längre. Inte förrän detta brottet är löst. Jag har ingen sheriff här. Jag har hårdhandskarna. Har du med snutt din sheriff? Ja. Vad var det inte sheriff längre? Här gillar vi hårdhandskar i poliskåren, här gillar vi. Kan inte vi alla bara hjälpas åt och leta efter fram de skyldiga? Vi har försökt. Ja. Vi med de finaste hatarna i hela stan har i alla fall försökt. Om det är ni som är de skyldiga då? Nej, det är ju inte det. Har ni gjort en ordentlig förundersökning? Det är 10 guldmynt om dagen. Eller kliva fram nu och sitta i fängelse i typ en minut. Hon är orolig över lord. Det får hon gärna, ja. Vänta, vem är det? Kia. Jaha. Ja, hon löser väl bara brott. Så du säger att hon skulle hitta någonting här? Hon har hittat en lapp. Denna lappen sög. Så jag känner ju så här att om Peter Pumpnyll har gjort någonting så är jag helt okej med att sätta han i fängelse. Men han är ju statisk, han rör ju sig fan typ aldrig. Nej, han är ju så jävla stelopererad så han, jag vet inte hur han skulle hunnit springa bort dit, spränga upp det där och lämna en beef. Han har kommit halvvägs sen har han fallit ihop. Ja, fast tycker inte ni han är ganska mystisk också? Alltså, han vill inte snacka när vi alla är här och han är liksom blyg på det sättet och ändå på vissa gånger, ja, då kan han gå hela vägen till polisstationen liksom. Vissa gånger stans till. Ibland så brukar han prata om han liksom bara går ifrån ett tag här. Jag har gett honom massage. Det är djur här. Ja, vad är det ni håller på med egentligen? Försöker jag anklaga mig för ett brott som jag inte har gjort? Var det du och din stela rygg som har rånat statspengarna? Nej, jag tror på staten. Jag betalar min skatt och jag tänker nej, aldrig... Nej, det gör du inte. Betalar ingen skatt, han ljuger redan första meningen. Jag betalar min skatt i klumpsumma. Jag har inte kommit till skott än och betalat. Jag ska betala. Men jag lovar och svär på mitt bultande pumphjärta att jag har fan inte gjort ett skit. Är du säker?
Ja, låt mig. Vad har du gjort hela då? Jag har ingenting med biffarna att göra. Varför står det på lappen att du har gömt något under trappan? Ja, det är väl någon som försöker sätta dit mig då. Ja, så jag tror att Peter Pumpnil hade kommit clean om det var Peter Pumpnil som hade gjort det. Det tror jag också. Eller hur? Ja, ja. Ja, det hörde du själva. Mm. Någon måste komma fram, annars kommer du höja skatten och allting. Och jag kommer ta råd med det, så jag kommer alltid bli skyldig eller bli jag utskickad ur min stad. Inte bara min, men här jag kommer ifrån liksom. Min hemstad blir jag uttryckad från, så det kommer jag inte tillåta. Jag är beredd på att nästan ta brottet till slut om det blir så att ingen erkänner. Bara för att sitta av tiden som inte höjer skatten. För jag kan inte bo här annars. Hur mycket pengar är det vi pratar om? Över 64 mint. Åh jävlar. Ja, jag har 14 i min påse. Lind, har du någonting du vill säga? Eller varför står du där uppe? Nej, jag har ingenting att säga just nu. Jag är inte här uppe. Okay. Jag vet inte. Okej då, ifall jag höjer skatten till 20 mynta. Ja. Nej. Shit, då åker snart vi ut också. Ja, jag har inte så mycket pengar. Jag får börja packa nästan då. Vad fan var det? Varför gjorde du det? Lind? Oh, gå inte ner det. Varför? Var det Lind som gjorde det där? Ja, det var det. Vad fan? Ja. Lind! Varför det? Det känns ju väldigt sass alltså. Ja. Lind, var är du Lind? Varför gjorde han så? Vart tog han vägen? Jag är nere och springer hans tunnlar, men hittar inte han. Varför svann? Men var är Lind? Hittar du Lind? Jag är nere hans tunnlar, jag hittar inte han. Så var det någon som stod vilket håll han sprang åt? Hit eller? Nej, han bara pluppade iväg. Pluppade iväg? Jag hörde honom! Ha? Jag hörde honom! Jag trodde han bara gjorde en vanlig linje. Ja, han är osynlig bara. Springa han? Allt är någonting som händer. Mm. Goalkeep. Jag är goalkeep. Vad har hänt med det här? Vad har hänt med det? Det är skulet där borta. Det är mer saker som händer nu. Va? Vad fan har hänt med dig?